Jag ville ta en chans, så jag väljer då att flytta från Matfors och flytta då som 16 år ner till Falkenberg, till Pingisgymnasiet. Och nu undrar vissa, när börjar föredraget? Redan börjat. Och när jag kommer ner dit, så upplever jag att jag får problem att prestera under press. Därför att jag är dåligt tränad på det som kallas då för liksom, tävling och prestation. Alltså jag kommer från den här lekfulla miljön, alla ska få vara med, viktigt att vara en bra människa. Och så kommer man ner dit och börjar folk ställa krav på en, med all rätt, eller hur? Och jag kan säga, jag är en bra kille. Till slut var en pingistränare som tröttnade och sa så här: okej, nu gör vi så här, Olof. Om du vinner nästa match, då kommer du spela nästa match också. Men om du förlorar nästa match, ser du den stolen där? Ja, kommer du sitta på den stolen. Ja, men visst är det rätt bra ändå när någon förklarar läget. Så här ligger det till. Så här ser det ut på marknaden. Jag är en bra kille. Ja, det är du. Men du får börja vinna lite matcher också. Jobbar du i ett normalt företag eller med i en normal förening eller vad det nu kan vara, så är det så man lyckas. Man presterar bättre. Men man är inte en bättre människa för det. Varför spelar Zlatan flest minuter på plan? Han är inte en bättre människa. Han är en bättre spelare. Han har högre prestationsvärde, marknadsvärde. Men han är lika mycket värd som människa som den sitter på bänken. Viktigt att förstå det. Och då är det en del som tycker om press. En del har press svårare för det. Tänk om det är så här. Att det har med våra förväntningar att göra. Var du hur du ser på dig själv? Men jag klarar, jag viker ner mig. Jag gör varenda gång. Och så gör du det. Och så säger man, vad var det jag sa? Tänk om det blir som man har tänkt sig. Tänk om den här kvällen en konsekvens av förväntningarna du hade när du kom hit. Det har inte bara att göra kanske med det som händer här uppe. Utan vad hade du för förväntningar när du kom hit? Vad hade du för inställning? Tänkte du sitta av det här passet och leta fel? Eller har man gått och längtat? Klart det är olika mycket man får ut av det. En del är bättre under press, en del är sämre. Jag har en föreläsarkollega, ingenting knäcker honom. Helt otroligt. Han säger ofta fel namn till folk. Det är väl rätt jobbigt om man är på ett mingel och så tror man att man har sagt det på Börje och säger det. Inte Börje. Då blir man lite så här, vad håller jag på med? Men han kan gå fram till någon och säga så här, Johan. Man killar bara, Henrik, precis. Bara gå vidare. Sen blir det 1995 och det här är avslutningen till introduktion till varför jag står här idag och vad det här handlar om. 1995, en tisdag, Falkenberg. Jag spelar i A-laget. Och A-lag är alltid bättre att hamna i inom idrotten än att hamna i det utanför idrotten. Han är bra. Och så går jag bolla med mitt racket då. Sorglös personligt så här. Ding, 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 ding. Älskar den här lilla bollen. Och så händer följande. Den där tisdagen år 1995 är ganska speciell. För vi i vårt lag då vet att vi ska åka till Kalmar på torsdag. Och det är SM-final i bordtennis. Falkenberg mot Kalmar, giganternas kamp. Vi har Stellan Bengtsson som min chef och tränare. Vi har Jörgen Persson då, superstjärna. Är du idrottsintresserad, klart känner igen namnen. Gio Wallner spelar i det här laget, det är ett problem. Vissa vill man ha på samma sida förhandlingsbordet, eller hur? Men vi har ju alltså världsmästare här. Stellan Bengtsson världsmästare, Jörgen Persson världsmästare, Gio Wallner världsmästare. De här spelar mitt lag. Jag är 19 år, jag är reserv i laget, men ändå med i alla fall. Går och bollar mitt racket där, ding, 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 ding. Och så hör jag hur Stellan viskar till Jörgen. Jörgen, jag längtar. Det här snappar jag upp då. Jörgen säger samma sak. Jag vet vad roligt det ska bli. Och här missuppfattar jag allting. Visst är det så i kommunikation. Sändare, mottagare, brus. Man missuppfattar varandra där. Har du dragit ett skämt någon gång när du känner sig i samma sekund du säger skämtet så vill du ta tillbaka skämtet. Du känner liksom hur det landar på hörntänderna och glider iväg. Så, man bara, så jag får för mig då och säga så här. Själv vill jag ha det så lätt som möjligt. Ding, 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 ding. Stellan Bengtsson är inte att latcha med, kan jag säga, när han blir förbannad. Så han ser rött och bara släpper allting, löper i kapp mig då. Jag fick veta efteråt att han har gått och retat sig ganska länge. Så han lägger armen om mig och säger, vad håller du på med? Jag bara, skoja. Nej, säger han. Har du haft en sån chef någon gång? Man hör på tonfallet så att nu är det slutsålat här. Ska vi inte bolla med någon mer racket? Så det blir knäpptyst i lokalen, till och med Jörgen kniper igen. Och så frågar den en legend mig då. Ni måste förstå att Stellan Bengtsson är en legend i Falkenberg. Han står på staty på torget. Eller precis utanför pingishallen. Är inte det rätt ovanligt att ha en sån chef ändå? Han lever ju, Karl. Och så bakom oss är en stor tavla. Han kör en fåralop så här. World champion. Statusskillnad. Den är legend frågar mig. Vill du utvecklas? Mycket rak och direkt och enkel fråga. Hur vill du utvecklas? Fast med mycket starkare betoning på varje ord. Följt av en handklapp. Vill du utvecklas? Och vad är det för fråga egentligen? Jag menar, det är ganska märkligt. Tänk om jag skulle fråga er så här. Hur många vill utvecklas? Jag är svårt att tänka mig att du kommer hit ikväll. Bara inte utvecklas för att gå direkt.
Visst ligger det lite i människans natur att man vill bli lite bättre på det man gör. Man vill gå vidare, man vill komma framåt. Man vill vara bättre på jobbet idag än man var för 3 år sedan. Man vill vara en bättre människa än man var för 5 år sedan. Förhoppningsvis mer förstående för vad livet handlar om än man var för 20 år sedan. Man vill gå vidare, man vill utvecklas. Så jag svarar då, ja, jag vill utvecklas. Ja, men varför säger du då att det ska vara lätt hela tiden? Lätta matcher, lätta förutsättningar, solen ska lysa. Lätt, lätt, lätt hela tiden. Är det då man utvecklas mest, eller? Sen så kilar han iväg. Och jag står kvar där och 19 år och vi käftar tillbaka. Och som tur var knipig igen. Svårt att ta det, men det sjunker in. Varför springer jag omkring och säger att det ska vara lätt hela tiden? Samtidigt vill jag utvecklas. Håller ni med om att de här står ju nästan i kontrast till varandra? Sen går det 2 dagar. Vi åker till Kalmar, vi spelar den här matchen. Jag sitter på bänken, laget förlorar tyvärr. Vi drar kortaste strået. Kommer hem med ett SM-silver. Och jag har lärt mig någonting. Ska ta en chans. Det är inte alltid man vinner. Men man ska aldrig torska på grund av taskig inställning i alla fall. Man ska aldrig vika ner sig. Då är det okej att förlora. Men man ska inte förlora på grund av att man förlorar den här matchen åtminstone. Efter det här utbildar jag mig till mental tränare. En lite förenklad historia. Och sen dess har jag jobbat professionellt med det här. Jag har stått här nästan 1000 gånger nu på en sån här scen och pratat. Och det är klart att nu kan man göra det ganska avspänt för 500 personer. Men du skulle ha sett i början. Träning ger färdighet. Hade du sett mig i början hade du gett mig kanske rådet att kanske syssla med något annat som du har mer talang för. Men en del ger aldrig upp, eller hur? Och träning ger färdighet, till slut sitter den. Och då blir folk imponerade och tänker, vad kan du, kan jag? Du, går du på Friskis och Svettis och ser någon så här, de har inte rätt va? Man bara, så där dålig koordination har inte ens jag. Man behöver inte ens vara bra ibland för att inspirera människor. Och därför står jag här idag. Och därför har ni också valt att komma hit. Tacka återigen allihopa. Kan ni resa upp och bara skaka loss lite grann så ska vi få in lite nytt syre och ny energi. Det är inget avancerat och ingen bålrullning eller någonting utan mest bara lite individuell uppvärmning. När man spelar pingis så var det ofta det här var sista. Det här körde ofta amatörerna. Nu kör vi. Och så gör man lite så här, stretcha lite på så. Och in lite nytt syre i musklerna. Så där ja. Och sen kan vi slå oss ner igen. Var det här mitt vatten? Det här är för de här yngsta barnen. Man skiter i samma. Okej. Året är 2004. Platsen är Aten. Där händer det någonting som liknar väldigt mycket det jag upplevde som idrottsman och som människa. Som jag tror många här kommer känna igen sig av. OS i Aten 2004. Matt Emmons, amerikansk gevärsskytt. Vad har gevärsskytte med oss att göra? Jo, men i gevärsskytte finns det tydliga mål. Det är vi överens om. Det var ganska märklig tävling. Vi har glömt måltavlorna. Vad ska vi skjuta på den? Jag vet, den skjuter ändå. Så där kommer vissa till jobbet. De har ingen aning, va? De har ingen aning. Jaha, då ska vi se. Nej, det är svårt att göra mål om man inte har något. Den här killen vet vad han vill. Och det är ganska få förunnat att veta det. En del söker hela livet, kommer aldrig på vad han vill. Men den här killen vet. Jag vill bli olympisk mästare. Åker dit, sätter en 10 direkt. Visst är det gott om man får en bra start på dagen. Första skämtet, alla garvar, tangenterna bara smattrar, orden flödar. Sätter han en 10 till, en 10 till, en 10 till, en 10 till och alla också vart i det där goa flytet. Man tänker inte så mycket, man bara kör på en 10 till. Kanske det är det den här kvällen handlar om. Lämna lokalen med lite nya beslut. Lämna lokalen med att ta en chans. Lämna lokalen med en ny standard. Höj nivån för 1000.